Hör mig nu, heliga drake. Kom och uppfyll min önskan i de sju drakhjulornas namn. Det här är alldeles förskräckligt. Jorden är invaderade varelser med mycket onda avsikter. Ni kallade. Jag lyder när de sju drakkulorna befaller. Önska nu, men bara en önskan kan uppfyllas. Tusenfall tack för att ni kom. Hör nu på, här är min önskan. Ge mig evig ungdom så att jag blir stark som förr. Din önskan är enkel att uppfylla. Fantastiskt. Den heliga draken har uppfyllt min önskan. Tack vare drakkulorna är jag ung och stark igen. Din önskan är uppfylld. Jag hoppas du förblir nöjd. Från och med nu behöver jag varken frukta ålderdom eller döden. Jag kommer att vara ung för alltid. Jag kommer att leva i evighet. Hela universum kommer att vara mitt i all evighet. Fort, vi måste förvandla den här planeten nu. Som ni befaller.